Har vi tittat på det? Ja, ni ser lekstugan här med JJ och Wally. Tjena allihopa och välkomna till ännu en video. Och eftersom jag inte kört FIFA på typ en vecka nu, så har de gjort som vanligt en uppdatering. För de gör cirka en uppdatering i veckan och förändrar spelet så det blir lite som ett annat spel, så man måste vänja sig vid det igen. Så denna uppdateringen har jag inte riktigt hunnit spela än, men jag har såklart sålt förra laget, eftersom det laget kommer inte funka på det nya. På den nya uppdateringen, eftersom det kommer vara lite som ett annat spel. Så därför har jag köpt ännu en gång ett nytt lag. Så vi har alltså Courtois, Walker, Luis, Bakayoko. Jag tyckte de fyra var bra, så de har fått vara kvar ändå. Sen har vi Boateng, Alaba, James Rodriguez och Tolisso. Och sen på topp Royce, Aubameyang. Och min första ikon, JJ Okocha, baby JJ Okocha, för cirka 500k. Det har varit ganska bra, 11 matcher, 15 mål, 3 assists i Vobis morbror eller farbror, vad det nu är. Så det här laget har just nu värt cirka 1,5 mil. Dock så vet jag fan om jag kommer ha kvar det tills nästa uppdatering, för de gör ju ungefär en i veckan. Så de förändrar spelet helt. Så ja. Så jag tänkte i alla fall att vi går in till Division 1 och ser om jag kan vinna med det här laget i Division 1. Så får vi... Och jag vet att vi behöver få typ 2000 prenumeranter på idag och imorgon. För imorgon är 1 december. Så vi har till imorgon kväll på oss att nå 2000 nya prenumeranter. Så... det klarar vi enkelt, ja. Nej, men så vi går in till en match i Division 1. Så får vi se hur Aubameyang, Royce och JJ spelar. Så då ska vi se Division 1 och... ja, kommer man upp mot den där jävla Jesus som vanligt. Men då kör vi Division 1. Vi har ändå JJ, Aubameyang, en av mina favoritspelare någonsin. Eller genom alla tider på Ultimate Team. FIFA 14 började använda honom, så ja, vi får se hur det går. Aj, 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 då kommer det ju... och där har vi det. Royce till Aubameyang. Att titta på Aubameyang. Ni ser Aubameyang. Jajamän, 1-0 i femte minuten. Pierre-Emerick Aubameyang. Bra Aubameyang. Till in i mitten. Var har vi JJ? Där har vi JJ. Titta nu. Ja, varför gör... ja, ni vet det här spel. Så nu. Och volley. Ja, tänk så hade den suttit. Bra Royce. Var har vi JJ? Domman. Ja, vi får den ändå. Nej, ja, det blir mål. Nej, det blev den. Kommer han ner JJ? Då, ja, ni ser tunnel. Och sen... volley! Ja, det var då fan vad... titta, JJ och Kotcha på andra kanten. Ja, ni ser, nu kommer det här igen och Kotcha. Och sen... skär in. Ja, där har vi JJ. Ni ser, han är fan riktigt grym på det här spelet och Kotcha och... domman. Bra, här kommer vi igen. JJ och Kotcha säger det. Han är beast. Bara titta där. Och sen... nej, det där var inte... bra, titta. Här kommer han, JJ igen. Nu ska vi bara slå in den på Aubameyang. Där. Och sen... hur är det ens möjligt? Hur fan kan det vara offside, domman? Det var då. Han är för långsam så han hinner inte gå på dribblingarna, så jag. Och sen dit. Mål. Jajamän, äntligen 2-0 James Rodriguez. Och där har vi, titta vilken pass av Okocha. Och så har vi Aubameyang, James och Okocha till Okocha och... 3-0 JJ Okocha, riktigt snyggt mål assist av Aubameyang. Man kan ju se att det är många som har kommenterat redan att JJ Okocha är waste of money. Eller att han är slöseri bara för han är så dyr. Men ni ser ju själva, han är beast. Kommer det igen. Okocha till Aubameyang. Till Royce. Ja, ni ser, så svettar vi igen. Så svettar vi igen. Så chippar vi och gör en bissa. Ja, det gjorde vi inte, men det blev mål. 4-0 Aubameyang. Ja, det där tar vi inte med. Och där har vi Oship och JJ Okocha och... domman. Ja. Och sen kommer ju alla fråga varför jag inte sköt. Men det är ju mycket roligare att göra ett snyggt mål.
switching up gears, got a couple of years to go. Here we go. Ja, vi tittar på det. Ja, ni ser lekstugan här med JJ och Molly. Ja, ni ser JJ och Koch. Ja, han är fan en av de bästa. Han är lika, ungefär lika bra som Neymar på det här spelet, JJ. Nej, här är tur, annars är vi ju tvungna att klippa bort det med. Och lite så här kommer han igen, JJ. Ja, ni ser, det är rena rama lekstug. Titta här. Han ramlar så det kan bli straffad. Vi får passa in den göra mål. Då 6-1, Royce borde varit Kochas mål, men han vill inte fälla, så... Eller 6-0 menar jag. Och där har vi JJ. Snälla nu och Kocha. Ja, vi chippar. Ja, vad dåligt. Och där har vi, nu måste det för JJ. Var kommer han? Där. Ja, nu måste du volley JJ. Och det är klart att han står på mållinjen nästan med sina jävla spelare. Ja, vi hinner. Men varför? Så jag får in i mitten och filma till en straff. Gör någonting. Ja, nu måste du mål JJ. Ja, nu dribblar vi härifrån och gör mål. Domaren. Ja, vi gör mål ändå. Ja, ni ser JJ. Ramla. Domaren. Ja, den här domaren alltså. Och så blåser han även att vi ska få tilläge. Men det är bra match. 6-1 eller 6-0 menar jag. JJ borde gjort 5 mål. Borde haft 3 straffar också. Men domaren tyckte att nej, det blir lite för mycket. Så det blev bara 6-0. Så ändå ganska bra match. 6-0. Och Kocha borde gjort mer än 2 mål, men gjorde ändå 2. Så helt okej. Så det här är alltså det laget jag använder just nu till den här uppdateringen. Men det kommer nog ny snart, så vi får byta igen när de förändrar spelet lite till. Men kan inte spela FIFA-kungen på tag. Måste vänja mig vid alla uppdateringar de gör hela tiden. Så det här är i alla fall mitt lag just nu. Så om ni tycker det är ett bra lag, kommentera att jag ska behålla det. Eller vem jag ska köpa istället, så... Ja. Men om ni gillar den här videon, tryck på gilla-knappen. Kommentera vad ni tyckte och prenumerera. Vi behöver typ 2000 tills imorgon kväll. Så om ni inte prenumererar, tryck på prenumerera-knappen och notifikationen. Ses i nästa video och... Håll! Take a shot, make a friend, just enjoy the moment. A blue sky walking on these haters. Celebrate every day.